Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Sims 3. Det var ett himla bra tag sedan jag spelade in Sims 3. Jag har noll koll själv på vad vi har gjort eller vad som har hänt. Men det är söndag hos familjen Holmqvist. Jag har tillbaka glömt bort vad de heter. Don't judge me. Har inte så mycket koll på vad som har hänt. Du har inte lärt dig att prata än. Verkar som du har lärt dig att gå i alla fall. Potträna har också lärt dig, så det är nice. Så det är bara att prata kvar. Du fyller år om 5 dagar, så det tar kvar. Isak fyller om 3 dagar, så att du hinner gå till skolan. Det som är nackdel, jag spelar ju med årstider, och det som är nackdel med vintern här i Sims när det snöar mycket, när det snöar mycket, så blir det sån här snödag ibland på vardagar, att skolan helt enkelt har stängt för att det är så mycket snö så att barnen kan inte gå till skolan. Problemet är att den här snödagen sker i stort sett varje dag när det är vinter. Har man barn då, i alla fall småbarn, eftersom tonåringar har ju en lite längre period till att växa upp. Men småbarn som Isak här nu då har varit småbarn hela vintern, och han fyller snart år, så han kommer ju bara vara i skolan typ 2 dagar, så att han kommer inte ha chansen till att försöka öka sina betyg. Vilket är sad, men får han ingen önskan att bygga upp sina betyg liksom, eller få MBG, så jag gör ju ingenting. Så länge de inte önskar sig det så gör jag nada. Du kan ju ta och laga diskmaskinen, det ser jag det. Oj, ursäkta. Nej, som sagt, att föräldrarna önskar ju att han får MVG. Och nej, hon vill ha mer barn. Men så länge han själv inte önskar sig det så gör jag ingenting åt detta. Du kan gå på toa. Isak, vaknade du, såg du ut som. Få uppmärksamhet av pappa, det kan du få. Åh nej! Jesus! Ta en dusch. Sen får du moppa här, det får du göra. Vad händer? Ett tårtbit. Du kan ju ta och använda potta. Jesus. Och jag hade önskat att jag kunde ringa hembiträde. Kan inte riktigt göra det. Because... Jaha. Då får du ta en dusch då, eller städa, så får du laga igen. Nej, vi har ju inte riktigt pengar. Sälja, det ska vi inte göra. Jaha, du har sån här, precis, medelårskrist. Han vill få befordran och det får du imorgon. Men du ska laga, laga. Vi har inte råd att göra något annat. Och såklart behöver vi rensa den här också. Men det kan väl du göra. Men snälla någon. Ja, ta en dusch och så får du väl ett ringa då. För vi kan ju inte göra någonting åt den där. Det ser jag det. Så, ät tårta, sen övertyga kan du väl göra. För det är tydligen någonting du ska göra. Och noll koll. Så, han vill få uppmärksamhet av pappa. Så du kan väl få en kram. Why the heck not? Och gör en rolig min. Trångt hus, gillar inte det. Gör rolig min, så en kram igen. Så, sen kan du ta en dusch och sen upptäcka elixir, skapa flytande skräck. Du kan inte, ja just det, det hade vi ett himla problem förra videon, det minns jag, att det är lite som när han försöker laga diskmaskin här nu. Alltså han fixar inte det av någon anledning. Det är ett himla problem. Oh my god. Oh. Bara en massa problem här alltså. När du har ätit upp där. Okej, okay, du. Frågan är. Du sticker och gör det där. Sen moppar du här.
Och så hoppas vi att han kan fixa den. Ah, Jesus. Kan du städa? Städa. Återvinn. Okej, han fixar den. Nice. Det kostade 50 kronor dock. Men det får du väl vara värt. Ställ upp i tävling. Övertyga. Hallå. Hon står där. Madison. Och han har upptäckt elixir. Halleluja. Nej. Kan du göra det nu? Tillverka. Nej, han vill tillverka flytande skräck. Men. Nice. Då kan du dra hem nu. Sen kan ju du upptäcka till elixir. Nu verkar det ju gå bra här. Hallå, moppa. Och eftersom det är bara du som vill lära Gabriel att prata så är det väl du som får göra det. Svara i telefon, lär att prata. Ja, kör. Hallå, moppa. Varför vill du inte moppa för? Vi gör så här då. Är det i vägen? Av någon anledning. Kommer det en kompis över här nu? Jag tror du skulle göra det. Det där är ingen liten pojke. Åh, han kommer nu! Ja. Ja. Ja, vi gör så. Sen får du... Bjud in honom också. Och sen får du gå iväg och ställa upp i tävlingen där. Nej, men jaha. Okej. Stress. Vänlig presentation. Kom igen. Ja, det är lite laggigt, men så är Sims 3. Avslöja hemlighet. Lär känna. Skvallra. Lektaggare. Hon behöver bara duscha, men det är inget annat som är livsviktigt så. Så vi kan nog fokusera på Isak. Men de springer runt och leker nu, så det är nice. Och låtsas kompisar springer efter. Och vattnet sjönk undan, nöjds. Det här känns som en bra kompis för dig, Norris. Ja, måste gå hem. Okej, ja, men då går du på toa då. Och så hoppas, eller så skyndar vi. Låtsaskompisen ska in på toa, såklart. Så kan vi göra så här. Gas. Och 1500, nice. Sen kan du fortsätta upptäcka, för han vill ha flytande skräck. Det kan inte du riktigt göra ännu. Och han har lärt sig att prata! Noise. Då kan väl du... Okej, okay. Hon önskade förut att hon ville ha till barn, men det fanns inte riktigt utrymme för det. Så... vi får väl hoppas att
Det dyker upp igen. Eller hoppas vi inte. Vi väntar med att få barn ett tag, tänker jag. Han får fortsätta att försöka upptäcka elixir där. Du kan ju gå på potta. Och du kan ju faktiskt ta och städa huset. Hon är ju en sån här prydlig sim. Och vilket gör att hon, man kan klicka på golvet och städa huset. Och städar hon allt som är, behöver städas. Nackdelen är också att hon kan inte använda saker som är föräckliga. Jesus. Ja, det går bra. Här. Du hade ju sånt flyt. Vad hände? Kom igen, låtsas kompis. Gå in. Så kan du ta och duscha. Ah, det är din chef. Men du kan ju ta och säga adjö till din chef. Det börjar bli sent. Töm och töm. Samla in föremål som behövs och lämna in dem på kommunala skolor för god barn. Why the heck not? Ja, här ser ni också att han börjar bli galen, eller bindgalen, för han har varit hemma för länge. Och det är ju på grund också av det här att han har varit hemma hela vintern. Dret. Så, du kan ju ta och gåsa, byta blöja, mata. Småprata kan du också göra, för det vill du tydligen göra. Så, och sen mata. Och eftersom han är småbarn så kan inte han gå ut nu på kvällen, för att då kommer polisen. Så du kan väl också ta en tårta. Lektaggare kan väl göra en stund. Okej. Inte så mycket du kan göra där. Frågan är om du ska lägga Gabriel i sängen och sen gå och sova. Du kan ju ta och göra så och så. Och ta och äta också. Du leker en stund till. Du kan väl ta och upptäcka elixir en stund innan du ska sova. Förhoppningsvis så tänder du inte eld på dig själv. Sen kan du ta och sova. Och nu skriker min katt här. Åh, han upptäckte någonting! Ja, det var fel. Men ja, han upptäckte något. Jag vet inte om ni hör det, men min katt springer runt här och skriker. Han är själv. Han brukar göra så ibland. Han vaknar och så vet han inte riktigt vart han är. Då är det olyckligt. Nej, du ska inte sätta dig i datorn. Du ska sova. För imorgon är det måndag och då är det dags att gå till jobb och skola. Men det här behöver inte ni se när de sover. Så vi tar en liten break här och så återkommer jag när de har vaknat. Så, och det verkar som att Jenny har vaknat först. Då har du tid att gå på toa lite själv. Och hon vill göra massa gratulera Bebe. Du vet inte vem Bebe är. Du är inte kompis med henne. Förstår inte varför. Diska disk. Kommer du göra vilket som. Sen kan väl du ta och titta på tv. För du behöver ha lite kul. Du vaknar snart. När går du till jobbet? 4 timmar.
Snödagen, det är ingen snödag. Karl verkar ha vaknat nu, så då kan du också gå på toa och ta en dusch. Så, sen kan du också titta på. Du kan ta och äta tårta. Och nu vaknade Gabriel, heter han. Jag vet inte ens ord eller namnet på egna sonen. Byt gosa, byt blöja. Vad ville du göra? Anfalla Gabriel med klon. Attackera med klon. Mata på golvet. Gör så. Titta på TV. För hon ska jobba, va? För hon är inte hemma längre, nej. Precis. Ja, kompisar. Skolbuss och samåkningsbilen. Du hinner gå på toa innan den kommer. Kass, kass. Och som sagt, Gabriel kommer ju bli själv hemma. Men då får vi en barnvakt. Du vill hitta en sten. Vad är det, knott? Prata med Jenny. Du kan ju försöka prata med henne nu då. Vänlig. Fråga om dag. Okej, vi hinner inte. Då drar vi. Jaha, du pratade redan. Alla drar till sina respektive. Gabriel kan inte bli lämnad kvar ensam hemma. Han behöver en barnvakt. Ring. Ring. Det blev två där. Men jag tror det bara en som kommer. Det är första dagen, så du kan ju ta och träffa vänner. Jesus. Låtsaskompisen går och blir en låtsasleksak igen. Här har vi barnvakten. Och han sköter sig själv. Jag hade önskat att du går och leker lite med dina leksaker. Men vi kan göra sådär, så kanske du gör någonting annat istället. Men medan de jobbar och håller på, så tar vi en liten paus här. Så återkommer jag när någon är hemma igen. Sådär då. Då har de avslutat jobbet. Eller Jenny har. Och hon tjänade 108 simoleons. Och Carl fick en befordran. Så han är nu, ska vi säga, patrullerande polis. Och jag fick en liten bonus. Isak har även slutat skolan, men han skulle stanna kvar och rengöra skalbaggsburen för att få lite eller högre skolbetyg, om man ska säga. Sen ska han även springa runt och samla på lite saker. Så han kommer inte hem riktigt än. Kolla sig själv i spegeln, det kan väl göra. Nu ska vi se. Förhör någon. Jag tänker så här. Isak, han kan ju få MVG, så jag tänker inte göra någonting med det. Gå på ecstasy bar, det kan du inte göra. Men du ska få kyssa din husband, för det ville du göra. Alla har fått en inbjudan. Ja, men det kan du göra, för då kan du passa på att förhöra folk. Ingenting roligt. Ingenting roligt. Du kan ta och titta på TV. Du kan också ta och titta på TV. Du kan ta och sätta dig på potten. Och sen kan du få göra lite vad du vill. Då ska vi se. Han har ökat sina betyg. Han ska nu springa runt och samla fjärilar. Han har fått dem. Nu ska han ha en mal. Vad har vi här? Där har vi en mal. Fånga malen. Den såg inte ut också som att du kunde ta, kanske. Jag tror inte det. Den är i fontänen. Jo, du kunde. Nice. Och du fick den.
Så du ska inte göra festivalgrejer än, för det är inte torsdag. Sen är det missionsblå. Missionsblå. Röd. Missionsblå. Här har vi en missionsblå. Men du är också här inne i ett åtkomligt ställe. Frågan är om du kan ta den. Vi gör så länge. Nej men du, här hade vi ett bättre exemplar. Där. Så. Så fångar du den. En litet hembiträde. Du, vi har inte riktigt råd. Eller vi har väl råd nu kanske, men. Ja. Nu ska vi se. Du får umgås med din kom eller din son lite. Byt blöja och så. Sen ska du mata på golvet. Och han når nivå 5. Yes, då behöver du göra rapporter. Hur går det med att fånga fjärilen? Duktig, lämna in föremål. Diska disk. Ja, det kan du väl få göra. Du kan ju även ta och betala här. Städa huset. Of course. Ska vi våga laga? Vågar chansa. Skulle inte du på fest? Jag glömde kolla vilken tid det var, men ja. Jo, där du. Nu kom det säkert sms. Ta en dusch. Gå på fest. Och han har tjänat lite stålar. Jag vet inte om han tjänade skolbetyg. Det verkar inte så. Köpa ditt föremål. Träningsmaskin. Varför vill du ha en sån? Oklart. Är du på festen nu förresten? Yes, då ska vi se. Här har du din partner och vad säger man? Jag vet inte. Förhör, du kan ju förhöra din partner. Men ge ungen mat, någon. Vems unge är det? One. Hur går det här då? Du äter, sen kan ju du ta en dusch. Lägg ditt barn i the bed. Du går dit. Hinner du ta en dusch? Alltså snälla någon, mata ungen någon. Hur går det här då? Du hinner duscha innan din låtsas kommer.
Ta och sov. Ja, det gick bra. Upptäck elixir. Du vill kyss... Jaha, säg till. Jag trodde du ville kyssa honom. Det får du inte göra. Nej. Du kan ju ta och vänlig presentation till henne. Frågan är, går det att förhöra direkt eller måste ni vara lite kompisar? Ja, ni måste vara lite kompisar. Du gillade inte det. Frågan karriär. Be om ursäkt. Ooh. Hon är kriminell och så står hon och pratar med en polis. Busigt och så. Går det nu då? Vi testar en gång till. Om det inte går så får vi gå hem sen. Ah, hon gick med på det. Nice. Förhör henne och så går det hem sen. Ah, han upptäckte flytande skräck. Nice. Du har flyt nu. Bra flyt. Köpt träningsmaskin. Varför vill du ha träningsmaskin? Så. Får du gå hem. Måste du skriva om rapporten också, tror jag. Jag tror han måste göra det på en dator. Attans. Ta och ät. Stäng av. Nu ska jag skriva. Ja, ah, rapport. Måste attans. Ah, ja. Du kommer inte må så bra dagen efter. Så jag tar bort den där nu. Jag tror inte att den kommer ske faktiskt. Tyvärr. Gå på tå och gå och lägg dig. Jag tror sadly inte den kommer att komma i uppfyllelse. Tyvärr. Vi kör en dag till. Det blir en lång video, men jag för mig, jag sa att jag bryr mig inte så mycket om det där längre. Det får bli långt. Jag älskar Sims 3, så jag ska spela Sims 3. Jag är taggad där nu. Men ni behöver inte se när de sover. Så att, vi klipper där och så återkommer jag när de har vaknat. Så där då. Då har Jenny och Gabriel vaknat. Vi gör så här. Du får ta hand om honom lite snabbt. Och ja, jag vet att du är hungrig. Du får ta och äta rester. Jag tänkte även nu, eftersom vi har lite mer pengar. Och jag vill köpa en bättre tv. För att få upp deras rolig, eller kul lite mer. Den här kostar 1000 ganska precis. Så att vi köper den. Det är bara att man ska få plats med sakerna. Vi gör så. Vi gör så. Frågan är. Move objects on. Då får du plats där. Så gör vi. Tada! Då har vi en bättre tv. Och kan vi fortfarande ha en träningsmaskin av någon anledning? Den har vi ju inte riktigt plats med. För tillfället. Men vi får göra plats åt den. Någonstans. Du kan ju faktiskt ta och gå upp och kolla på tv. Då får upp ditt roliga lite. Så. Gå på toa. Ta en dusch. Byt till
barnzonen för ditt barn. Ja, nu får du också vakna, ta en dusch. Ja, du hinner nog inte ta en dusch. Du får gå och sätta dig så länge. Det är klart att tån går sönder igen. Dret. Vi kanske kan byta till action. Jag gör så att du går först. Så ringer vi bara så. Och så får vi bara upp den där rutan en gång. Så, ring barnvakten. Vad är inled egen undersökning? Okej. Alla är iväg. Gabriel är själv. Med barnskötaren Bronson. Men jag återkommer när de andra har slutat jobb på skolan helt enkelt. Så där då, Jenny och Carl har slutat jobbet. Du är på väg hem. Jag insåg nu varför han önskar sig en träningsmaskin. Och det är för att han är atletisk. Men han kan fortfarande inte använda den. Så att jag behåller den där. Han vill köpa ett tv-spel. Vi kanske kan fixa det. Men du ska inte åka hem. För under skolan så fick han en sån här att han ska bli kompis med Austin. Och det är... Vart har vi Austin? Eller frågan är, jo, du kan ju åka hem och så ringer du hemman kanske. Så gör vi. Du är hemma nu. Du kan ju tömma den och moppa. Du kan ta en dusch. Sen kan du ringa Austin. Det var inte du, nej. Austin, det är du. Sen kan du ta och titta på TV. Frågan är, eftersom du är atletisk, om du gillar sport mer. Du ska inte läsa den. Du ska tvätta. För det behövs. Du tyckte det var en bra idé. Ta den också. Du är ju rolig. Frågan är, kan vi ringer en gång till så bjuder du över. Vi gör så, sen ska du skriva på rapport. För du vill så gärna få befordran. Du kan ta och använda potta. Flytta kläder, äta rester, han bjuder över, visst, nice. Kan du ta passa på att vinna den där? Och där kom han, hälsa. Så kan ni bli kompisar. Och jag vet att du är trött, vän. Men dina skolbetyg hänger på det här.
Ja, jag vet att du är grymt trött. Du hinner skriva den andra rapporten. Fortsätt rapport mina. Hallå, du skrev ju aldrig klart. Mata på golvet. Hallå, skriv. Jaha, du är för trött. Ja, men ta och lägg dig då. Gör så. Gosa, byt blöja. Lägg i sängen och sov. Du leker taggare fortfarande. Det här är ett bra sätt att bli kompis med någon, har jag märkt. Men du är trött nu. Vänlig. Skvallra. Rolig. Gör en rolig min. Beröm. Avslöja hemlighet. Kom igen, en grej till måste vi kunna göra. Jag vet att du är hungrig, trött. Men gör det där så kan du gå hem sen. Och då tror jag att ni är kompisar. Ja, ni är kompisar nu. Nice. Ja, be alla att gå. Gå och lägg dig nu. Sov. Han får nog någorlunda betyg i alla fall. Han får nog inte MVG, men han får ändå OK-betyg. ja, så. Det får bli allt för den här videon. Sims 3, love it. Jag kommer fortsätta göra det här. Fast jag har sett att SSO är ju såklart den bästa, eller den framgångsrika videorna jag har. Men det är väl mest för att det var ju där jag började, som sagt, med Star Stable videos. Så att alla mina tittare är ju oftast där för att se Star Stable videos. Men Sims 3 ligger mig varmt om hjärtat och älskar Sims 3, så att jag tänker fortsätta göra det här oavsett vad liksom. Men tyckte ni om videon får ni jättegärna tumma upp den. Och glöm heller inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och så hoppas jag att du får en superduper bra dag. Så syns vi i nästa video. Bye bye!